Äntligen var tiden kommen för Kristina att resa till Rom. Den andliga resan hade påbörjats långt tidigare och förberedelsen hade varit många. Ett nytt liv med en ny tro i en ny stad väntade på henne. Dagen innan, den 6 juni, hade hon i rikssalen på Uppsala slott hållit sitt avskedstal och nedlagt den kungliga manteln och regalierna inför rikets ständer och den utsedde tronföljaren, hennes kusin Carl Gustav, som senare samma dag kröntes till Sveriges nye konung. Man säger att varje resa, oavsett längd, börjar med ett steg. Och på Kristinas långa resa från Uppsala till Rom bar hennes första steg henne mot Stockholm. Därifrån gick resan vidare via Nyköping, Jönköping och Halmstad till Helsingborg och därefter över Helsingör och Hamburg för att så göra halt i Antwerpen i de spanska Nederländerna. Här ska Kristina bli kvar nära 1,5 år innan resan mot Rom återupptas. När Kristina lämnade Sverige lämnade också hennes stora konstskatter landet. Bland dessa skatter ingick större delarna av hennes betydande mynt- och medaljsamling. Kristina hade under de senare åren lagt stora ekonomiska resurser på införskaffandet av mynt och medaljer. Runt om i Europa hade hon haft agenter som gjort inköp för hennes räkning. En av dem var diplomaten Mattias Palbitski som i Rom inhandlade antika mynt på Kristinas uppdrag. I Kristinas myntsamling fanns också mynt och medaljer hon ärvt efter sin far Gustav II Adolf och gåvor från bland andra kusinen Carl Gustav, riksrådet Bengt Skytte, livläkaren Sebastian Bourdelot och grevinnan Ebba Sparre. Väl framme i Antwerpen flyttade Kristina in i bank- och handelsmannen Garcia de Illans palats. Garcia delade Kristinas intresse för konst och med hans hjälp kom hon att köpa många konstverk. Bland annat flera porträtt på henne själv av konstnären Justus van Egmont. När tiden närmade sig för Kristina att fortsätta sin resa mot Rom 1655 skulle värdefulla avskedsgåvor inhandlas och resekostnader betalas. Kristina bestämde sig då för att låta pantsätta juveler, mynt och andra värdeföremål hos bankirerna Juan de Paz och Andrés Acevedo i Amsterdam. Med nya pengar i hand lämnar hon så spanska Nederländerna. Efter att offentligt antagits som katolik i Innsbruck i november 1656 anlände Kristina till Rom i december. Här fortsätter Kristina att samla mynt och medaljer och hon håller sin samling öppen för numismatiker som vill studera den, vilket blir till stor nytta för den numismatiska forskningen. Med det lämnar vi Kristinas och hennes samlingars vidare äventyr i Rom och återvänder till panten i Amsterdam. När Kristina avled 1689 uppstod en dragkamp om panten mellan kardinal de Ciuazzolino, som var Kristinas arvtagare, och den svenske kungen Karl den XI. Karl den XI hävdade att föremålen alltid tillhört kungen och den svenska kronan och bara varit Kristinas under hennes livstid, varför det var Sverige som hade rätten att lösa in panten. Den som förde Sveriges talan på plats i Nederländerna var diplomaten Nils Liljeroth. Och den som innehade panten var numera bankiren Jakob Nunez Henriques. Efter flera juridiska förvecklingar, följda av försäkringar om pantens status och värde, beslut i flera instanser, uppbringande av lösensumma, överföring och utbetalning av densamma, kan Liljeroth till sist i december 1694 lösa in panten för dryga 65 500 riksdaler. Säkerhetsarrangemangen för hemtransporten var omfattande och delar av korrespondensen skrivs för säkerhets skull med skiffer. Noggranna instruktioner följde föremålen. Juvelerna skulle betrodda män bära på sig på ett sådant sätt att intet kunde borttappas eller bortstjälas. Andra föremål, däribland mynten och medaljerna, förvarades i en järnkista och de större föremålen i speciellt tillverkade lådor. På tulldeklarationen angavs godset vara böcker och några angelägna skrifter. Den dyrbara lasten skickas ut från Amsterdams hamn med det nya linjeskeppet Vismar i två omgångar, den 1 juni och den 2 september. Båda resorna går enligt plan och samlingen kommer intakt fram till Stockholm. Ankomsten noteras nogsamt av Karl den XI i hans dagbok. Vilka var nu de numismatiska föremålen som varit pantsatta?
Enligt en förteckning var det romerska mynt från kejsartiden, orientaliska mynt, små svenska silvermynt, kopior, jetonger samt några små porträtt i olika material och sist men inte minst 5 exklusiva spelbrickor. Antalet föremål ska uppgå till drygt 9600 exemplar. Samlingen förvarades först på Stockholms slott, men efter den stora slottsbranden 1697 placerades den på Statskontoret. När det 1719 skulle slås medaljer till kung Karl XII:s begravning och till hans syster Ulrika Eleonoras kröning tog man det drastiska beslutet att smälta ner guld- och silvermynt ur Kristinas samling för att få guld och silver till medaljerna. 1727 lämnades återstoden av samlingen till antikvitetsarkivet, det vill säga till vad som idag är Riksantikvarieämbetet. Där sorterade man in Kristinas mynt och medaljer i antikvitetsarkivets tidigare samling av mynt och medaljer, varvid deras proveniens gick förlorad. Undantaget är 5 spelbrickorna, som tack vare sin noggranna beskrivning fortsatt lätt kunde identifieras. De 5 spelbrickorna som man tror är tillverkade under 1500-talet har alla samma utformning och tema, men med individuella motiv. Ramen är gjord i svarvat trä, mittfältet i bergarten lapis lazuli och motivet modellerat på ett guldbleck. Temat för spelpenningen är motiv från romerska mynt, närmare bestämt sestertier från första århundradet efter Kristus. På den ena sidan ser vi porträtten av kejsarna Tiberius, Caligula, Claudius och Nero från den julisk-claudiska dynastin och Domitianus från den flaviska. På den andra sidan ser vi kända frånsidesmotiv som Ostias hamn, Domitianus på ett podium talandes till en grupp soldater, Caligula tillsammans med en officer och soldater vid ett altare, Drusus triumfbåge och gudomarna Virtus och Honos, modet och äran personifierade. Runt om ramen, likt omskrifter på mynten, löper latinska inskrifter skrivna i guldfärg. Den som kan sina romerska mynt ser att porträtten och frånsidesmotiven och omskrifterna inte nödvändigtvis hör ihop. Men konstnärlig frihet och lekfullhet hör ju ihop med spelbrickor. Tack vare Kristinas numismatiska intresse och hennes tidvis dåliga ekonomi, följt av Karl XI:s numismatiska intresse och engagemang, utökades och berikades Kungliga myntkabinettets samlingar med mynt, medaljer och spelbrickor som än idag, flera hundra år senare, berättar om både sitt ursprung och en spännande samlingshistoria.